heter Cecilia Ebbe och jag är kandidat nummer 5. Jag bor i Borgo. Här är då vår sportsplan och här är vår skola. Nu är vi här i Rudolf Steiner skolan i Helsingfors. Här är jag med mina klasskompisar och klasskamrater. Hej hej, ska ni vinka alla till kameran? Hej, ja. Att det här är sån här skola var men så inte gör någonting och inget är i tid. Men alltså, Lucia klarar sig helt bra i skolan, vad jag vet. Och maten, den är helt okej faktiskt. Här är vardagsrummet, min lilla bror tittar på TV. Här är mamma och Katinka, min lilla syster. Och matbordet, hej hej! Hej hej! Rum. Det är ganska färggrant för jag älskar färger. Så här. Och här har vi några tavlor som jag har målat. Tycker om att måla. Och så här har vi mina jumpadräkter som jag har tävlat med. Och här var svarta kappabla. Har du någon ull? Ja! Songs are like tattoos, you know I've been to see before.